Ja, varmt välkomna till EFN Börslunch. Det är torsdagen den 2 maj. Och vi har några rapporter kvar att titta på. Vi ska också prata om ett par stora kursrörelser och lite oroväckande makrostatistik som vi har fått från inköpscheferna, kan man säga. Och till det så kommer också nedgången i Ericsson som vi ska prata mer om här alldeles strax. Stockholmsbörsen handlas ner 0,4%. Ja, vad dystert det låter. Vi hade ju fredagsstämning nästan i studion. Varmt välkomna. Per Hedberg. Ja, jag noterade också att svenska kronan noterade nya träsknivåer. 10,70 mot euro. Det blir staycation i år. 16 års lägsta. Det är sanslöst. Ja. Nej, men det... Men, ja. Det har varit en trend. Och det enda sättet att försvara sig är väl att ha en bolag som tjänar sina pengar utomlands eller utländska investeringar. Mm. För att annars är det körigt. Visst. Och det såg vi i resultaten också. Det har varit en bidragande faktor. Ja, bidragande faktor. Absolut. Ingen riktig verkstad idag, men vi har fått en hel del rapporter även denna torsdag. Mm. Här är ett urval. Vi kan väl nämna kort att Leo Vegas stiger kraftigt, inte fullt så katastrofalt som väntat, eller vad ska man säga? Ja, så slog det fanns väl en hel del korta positioner i bolaget också, så att hela sektorn har ju varit under press. Så, Vi brukar prata alkohol per krona när vi ses. Carlsberg kom inte med en rapport. Va? Vad var det vi såg från Carlsberg? Det är försäljning och en så kallad trading update. Så att de kom inte med någon siffra, utan rent. Man pratar om volymer och marknader och försäljning. Hur går det då? Oh, ja, men det verkar som att det har varit en fest i Asien i alla fall. Det måste man säga. Det växte på bra. De verkar ha firat in både nyår och andra grejer borta ordentligt. Precis. Och så har man lite valuta. Man guider för lite positiv valutaeffekt. Kul att någon har positiv... Men den har ju gått kanon sen vi pratade om det. Vad kan man ha fått? Man kan tjäna 25-30%. Upp 25 bara i år. Precis. Zalando då, Tina. Det var väl en okej rapport, men handlas ner trots detta. Ja, precis. Men jag tror att det är just det att guidningen också 0-10 miljoner. Ja, som vi pratade om innan. Det visar att marginalen är fortfarande väldigt låg i den här industrin. Jag tror att det har sagt att det har på utvecklas. Så att det är slutändan, det kommer finnas vinnare. Och det kommer finnas sånt som kommer sopas ut. Vad är Zalando då? Tillhör de vinnarna? Med tanke på deras storlek i dagsläget så tror jag att de kan vara en av vinnarna sen längre framöver. Men vi ska igenom den här fasen. Och som sagt, bottenlinjen lär väl inte vara allt för mycket hurra runt. Vi fick också precis en rapport från Nobina som du vill. Nobia. Jag blandar alltid ihop de två. Det var fel i grafiken också. Det stod att det skulle komma 14. Men den kom nu på förmiddagen och du gillar Nobia väldigt mycket. Ja, jag gör det. Faktiskt, jag tror att det här kan vara lite av en turnaround case. Men som sagt, det finns ju två komponenter som har vägt på det här bolaget. Det är dels Brexit och det är som sagt nybygg. Men om man säger så, okej, England det är 40% av försäljningen ungefär. Och om man tittar, nu i och med att man får en förskjutning till Brexit också, så har det ju stärkt också pundet. Och det är en halvårslag ungefär på valutasäkringarna. Så jag menar, den här gungan kommer komma senare. Okej, Norden 50%, men bara 5% mot nybygge. Och om du tittar på ett antal bolag nu som har rapporterat om själva, alltså inte nybyggnadssidan, men andra delar av industrin, så renovering och så vidare, så faktiskt finns det positiva trender. Så jag tror, här har du också en ny vd på plats. Och som sagt, jag tror att John Stinton, som kommer från Permobil, jobbar 9 år. Jag tror att han har lite processindustri. Han har varit duktig på att leda Permobil och han kommer in här nu. Och så har vi en styrelseordförande från Private Equity, från Nordic Capital, sedan ett år tillbaka. Så jag tror we are going to get a swing here. Och du säger 40% i UK. Vi fick en positiv PMI från byggsektorn där. Ja, absolut. Det är också positivt. Ja, precis. Så att den slog förväntansbilden. Så att jag tror här har ett bolag med starkt kassaflöde. Jag menar, tittar på P-talsmässigt var det runt precis över 10. Men jag tror att det finns den låga förväntningar på det bolaget. Så att, ja. Och så att de har som sagt effektiviseringsprogram som pågår. Så det finns mycket potential att effektivisera vidare. Och balansräkning, man har inte gjort någonting på senaste året. Så det tror jag man kan utnyttja framöver. Turnaround i köket alltså. Om vi turnar around det här, vad tycker du om köket, Per? Hade du kunnat, är det någonting du hade kunnat köpa? Ja, om vi ska ha det sådär, då måste jag också köpa kök. Det är klart. Jag får springa och köpa kök. Hörrni, be my guest. Vi ska gå från köp till sälj. Jag nämner Christer Gardell har sålt Ericsson-aktier. Vi förstår inte riktigt. Han har verkat sålt för 22 miljoner aktier ungefär. Säger att det handlar om någon slags justering av portföljen. Kursen verkar ju ändå ta intryck av det här. Har du någon reflektion? Jag måste bara... Jag såg inte caset på samma sätt som han gjorde. Han har gjort en jättebra investering. Och det är självklart om han... Jag justerar min portfölj ibland. Om han gör det. Ja, det är bara gratulera. Fantastisk investering. Han har aktier kvar, så han verkar inte lämna det.
Så att, bra gjort. Mm. Bra gjort. Ja. Jag hoppas att resan inte är över för Ericssons del trots detta. Det får vi se. Precis. Ska vi titta lite i backspegeln? Vad snackade vi sist ni var här i Husqvarna och Assa Abloy? Kan det stämma? Yes. Ja. Och titta här. Pär-effekten. Ja. Tänk om du kan bli så varje gång. Så är det perfekt. Men vad tror du framgent då? Fortsatt framåt? Mm. Ja, vi är fortfarande ägare. Vi tror fortfarande att Assa kommer kunna leverera den här vinsten. Men vi är väldigt nöjda med det vi har fått i år. Det har ju varit en fantastisk investering. Kommer du göra som Gardell och justera portföljen? Det får vi väl. Men som sagt, vi är fortfarande kvar aktier och vi är väldigt nöjda med det som har hänt under året. Och vi tycker att de rapporterna som har kommit in visar ju fortfarande på att de kan leverera. Och den här trenden till de elektroniska låsen fortgår. Så att, jag tror inte att den långsiktiga trenden är över där. Inte. Ni båda har hopp kvar om byggsektorn ändå, kök och lås. Det är inte... Vissa segment. Vi pratar om vissa segment. Ja, det är inte så mycket som vi pratade om förra gången. Det är inte det här nybyggnationen som är det viktiga, utan det är ju det repetitiva. Ja. Det är recurring revenue som återkommer där, som egentligen har varit work case hela tiden. Ja. Mm. Just. Och Husqvarna tänker inte lämna. Nej. Nej, vi är nu ska alla köpa gräsklippare. Ja. Ja, men det... Hur mycket effektivare var de? Liksom? Ja, men de är det. Det enda problemet är USA. Eller, det är inget problem. USA är bra marknad. Men med tanke på låglönepolitiken cross Atlanten, så kanske vissa är inte fullt beredda att skifta ännu. Men jag tror att man börjar se själva logiken i ett skifte, så den kommer att komma. Vilket skifte är det du syftar på? Nej, men just det här med robotgräsklippare. De är ju fantastiska. Min heter Otto. Jo. Du kan till och med köpa nu fodral eller så här toppings på dem enligt egen design. Vi hade en polisgräsklippare i showen faktiskt här en vecka. Men vi blickar framåt istället. Det var en petitess, ja. Marknaden är alltid svår att överblicka. Nu är den extra krånglig att förstå, får man väl säga. Den har gått upp jättemycket och folk är oroliga. Vi river loss med en graf som visar att börsen har gått jättestarkt i blått, men volatiliteten är inte bara låg utan den är superlåg. Mm. Precis. Och om du ser också den gula ringen där, det visar positioneringen alltså hos främst alltså större investerare, hedgefonder. Och det visar sig att man har sån tilltro till marknaden så att man räknar med fortsatt uppgång. Och det jag säger, när du får volatiliteten så pass låg nivå, du har den positionering. Price to perfection, nästan. Men det här är en jätteintressant graf egentligen, om man ska tala om marknadspsykologi. Liksom. Mm. Om du ska vara köpare av risktillgångar, ska du köpa när risken är som lägst eller när risken är som högst? Mm. Om risken är låg, som den är här, då är multipeln hög. Just. Du vill ju köpa när multipeln är låg, och det är den ofta när risken är hög och kan bli lägre. Så risk-reward blir ju lite här, om du verkligen bara dundrar på nu. Då är ju inte risk-reward med dig, utan nu borde ju multipeln vara hög. Och vi återkommer till det sen. Att... Kan ju vända på det och säga att nu är vi inne i en fantastisk trend som säkert kommer att fortsätta ett tag till. Visst är det så, men om då risken skulle öka här, då rimligtvis bör det sätta press. För det är ju riskpremien då som går upp, och då kommer ju multipeln kanske inte kunna stiga så mycket mer. Mm. Vi såg jättestora flöden i april. Ja, absolut. Amerikanska. Hur tolkar du det då? Nej, men det är det jag säger. Alltså, Tina igen. Ja, nej, men just det här alternativen, de är få idag med tanke på liksom vad vi har långräntan och så vidare. Så jag förstår. Jag menar, i april var den bästa månaden i USA för ETF-inflöden. Alltså, det slår till och med... Alltså, in i aktie-ETF-er? ETF som helhet, men specifikt aktie-ETF-er. Mm. Både amerikanska och utländska. Och om man säger så här, tittar du nu? Nu är det snart nästan på samma nivå som förra året. Det var mycket det som drev marknaden. Det var flöden. Mm. Så Tina är tillbaka. Yes. Återigen. Jag har en sån graf faktiskt. Tina är tillbaka och du heter ju Tina. Det passar väldigt bra. Man får inga pengar på räntor längre. Ja. De avkastar lite mindre när börsen går superstarkt. Men visst, och det är det som har hänt nu. Nu har ju alla köpt och risken har gått ner. Mm. Så att man kanske ska fundera på hur länge vi kan driva på det. Och det viktigaste, om vi ska tro att det här ska vända, är ju att då måste vi ändå någonstans hitta att
fundamentet också vänder, för nu estimaten fortsätter ju gå ner liksom. Vi såg ju liksom tillverkningsgrejerna, vi kommer kanske tillbaka till. Ja, vi har ju lite, om vi börjar med att backa bandet, så har vi förra årets kraftiga börsuppgång, ser ut så här. Vinsterna drev uppgången förra året. Och det där var, det var ju sunt. Ja. Då gick börsen upp för att vinsterna steg. Ja. Och då är det naturligt att börsen kan stiga med vinsttrenden. Men i år? Men i år. Ja. Och det är lite det som jag ville återkoppla till här. Liksom att om det bara är så att vi är flödesdrivet i förväntan om att det ska vända sen, vad är det som då ska bli bättre? Men nu har ju den blåa linjen här är ju att nu har vi köpt upp det här. Estimaten går ner, börsen går upp, det blir dyrare. Och det hänger ju givetvis då ihop med den här volatilitetsgrafen som går rätt ner i backen. Att givetvis, det här hänger ihop. Va? Men vad händer härifrån? Det är det som är den stora frågan. Och du vill hitta en ny driver liksom för att bara. Ja, exakt. Och då måste vi få bevis på att det här faktiskt vänder. Och än så länge så är, om vi bara skulle vända och se att alla vinsterna går rakt upp härifrån nu då, det skulle vara den kortaste nedrevideringscykeln vi har haft på rätt länge. Så att sannolikheten att det kan fortsätta ner ett tag till och då blir ännu dyrare om börsen fortsätter stiga. Då får du ett krokodilgap som ofta inte kanske är så sunt. Men det är vinsterna som kommer mötas upp. Ja, det måste komma. För annars så blir det bara dyrare och dyrare. Och när ska du ta risken på att det kommer? Det måste komma nu, för att nu har vi gått upp. Vi bläddrar vidare till nästa graf. Vi har några faktorer. Om man ska leta efter en medvind, eller vad man ska kalla det, så har du bilförsäljning här i USA och husförsäljning i orange. Men de är redan högt uppe. Hur ska man tolka de här kurvorna? Ja, och det är tillbaka till liksom, vad ska driva vinsterna, vinsttillväxten härifrån. Och då tog jag fram de här graferna och ställde än en gång frågan att de här är på väldigt höga nivåer. Både husförsäljningen och bilförsäljningen. Det har inte gått ner ännu. Det är klart att det kan stanna här, men för att vi ska få ytterligare tillväxt, då skulle de här växa ännu mer. Och det är inte sannolikt, för det brukar de inte göra. Kina då? Kina har ju vänt i alla fall. Ja, och det är exakt. Och då är det Kina som ska, stimulanserna som ska verkligen driva på det här. Men som jag tolkade det senaste utspelet så var de lite nöjda med att vi har fått igång det, vi har kickstartat det här, men vi vill inte överdrivet driva på det här, så förväntansbilden att de ska komma med ytterligare stimulanser kanske ska komma ner. Då. Vi tar två dystra grafer till och sen så vänder vi på det här. Ja, så vänder vi på det. Amerikansk tioåring visar ju lite det vi har pratat om nu, att det har blivit dystrare, och sen så idag fick vi ju PMI-siffror från en massa håll, bland annat Sverige, så det är så här. Det ser dåligt ut, helt enkelt. Men jag tänkte också det som på förra grafen också. Powell signalerade igår kväll att det var inte alls kanske läge för att sänka räntorna, utan det kanske dippen i inflationen var kanske temporär. Så att jag tror att, som sagt, just de här flödena, att det har press på mycket, men kommer sådana signaler att det kanske blir någon så räntesänkning snarare andra hållet. Så. Hur ska man resonera då? Det låter ju så ganska dystert. Eller? Jag tror bara att det finns just nu, så tror jag att vi har fått en stor del av börsuppgången som man brukar få på ett år. Jag tror att jag tittade på våra investeringar. Vår fond var 22% i år. Börsindex var upp 23%. Och jag såg att nästan alla fonder har gått upp med typ över 20% i år. Det är fantastisk avkastning. Och normalt sett då, så brukar du under ett år få en chans att köpa lite mer. Så att just nu tror jag inte man behöver gasa på sina sista riskpengar in i marknaden, utan jag tror du har tid att vänta. Och ta det lite försiktigt. Kommer en nedgång så kan du köpa då i det som du verkligen tycker om. Så var beredd. Ska vi titta på din sista graf med dig också? Den ser ut så här. Du får förklara. Jo. Men det här är också till det här att när man ska ta risk liksom. Det här är ju, över tid så är ju aktier absolut det bästa tillgångsslaget, som vi ser till vänster här. Det är avkastar, för det växer. Men då vill jag komma till den högra grafen här, som jag tycker är ganska rolig i de här lägena. Att en stor del av det som innebär att du över tid verkligen skapar bra avkastning är att om vi får en nedgång, om du lyckas gå ner mindre än vad börsen gör. Om man då tar exempel, säg att börsen skulle gå ner med 50%, som ni ser här på den högra grafen.
hur mycket måste börsen då gå upp för att komma tillbaka till noll? Ja, då måste den gå upp med 100%. Det är ju rent matematiskt ner 50. Upp 100 så är du tillbaka på noll. Om du då är det, vid det tillfället lyckas med att inte gå ner så mycket, utan du går ner 30%. Hur mycket måste du gå upp för att komma tillbaka till noll då? Ja, 43%. Och jag menar, då spelar det inte så stor roll hur mycket gas du lägger på, utan du leder med så enormt mycket. För den här ränta på ränta-effekten bygger från så mycket högre bas. Och nu kan det vara ett sånt läge. Det var lite försiktigt. Jag tror att när du har den här grafen i åtanke och normalt sett så får du en korrigering under året, då är det kanske läge att vänta på den och köpa då. Samtidigt, när det finns inget alternativ riktigt, hur hanterar du den här typen av... Nej, men jag håller med. Alltså, jag tror en viss försiktighet jag känner liksom efter den här starka uppgången. Det... Mycket, vissa estimatjusteringar kommer att ske, men det kommer inte bli så explosivt. Det kommer att bli ganska marginellt. Vi kanske talar om 1-3%. Mm. Är det tillräckligt för att driva på? Och jag tänkte en annan tanke också, med tanke på det vi haft lokalt när vi tittar nu med bankproblemen under alltså Q1, eller speciellt slutet på Q1. Hur mycket skedde inte eventuell omallokering till alltså, själva industrisektorn? Som har nu, alltså till värderingsmultiplar på dem, de är höga. Mm. Så att det är liksom frågan, det är mycket flödesdrivet. Jag menar, som sagt Tina som du säger, men också just sektorspecifikt också. Ja. Så att det brukar heta, eller det finns engelskt uttryck, men det funkar inte i Sverige tydligen. Sell away and stay away. Precis vad jag tänkte säga. Det får sammanfatta dagens program. Sälj till sillen, eller hur är det man översätter det? Egentligen, men du ska köpa till sillen och sälja till kräftorna. Så vi har hela, då har vi juni kvar. Ta det försiktigt i alla fall, så kan vi väl säga, och vara överens. Selektiv. Mm. Imorgon ska vi prata tillväxtmarknaden. Det kanske kan vara ett alternativ, fast det brukar rasa där också. Vi får se. Det ska vara så mycket om det. Alexandra Morris kommer där. Det ska bli väldigt kul. Vi kommer också att prata med Doros vd. Imorgon fredag 11.45. Häng med oss då. Tack.